2013 är snart slut och det känns helt otroligt att julen snart redan är här. För mig har 2013 varit ett helt magiskt år. Det har varit mitt jubileumsår, mitt 10:e år som författare och har inneburit en hel del höjdpunkter. Den främsta höjdpunkten har nog faktiskt varit biopremiären av Tyskungen. Att se Erik och Patrik på vita duken har varit en dröm som jag har haft väldigt, väldigt länge. Jag har också släppt min tredje Super Charlie-bok och för mig så betyder det så otroligt mycket med responsen som jag får från föräldrar och barn. Det värmer på ett sätt som jag tror att ni inte kan förstå. Jag kommer också släppa en fjärde bok nästa år, förutom en deckare med Erik och Patrik som kommer till hösten. Jag har också hunnit med en del resor det här året, inte riktigt så många som jag hade velat, men de som jag har gjort har varit otroliga upplevelser och att få det här läsarkärleken från hela världen är också någonting som jag tar med mig varje dag. Och nu börjar 2013 lida mot sitt slut, men jag summerar ett helt otroligt år. Jag tackar er så otroligt mycket. Jag vill önska er en god jul och att ni ska omge er, inte bara med böcker utan med nära och kära. God jul och gott nytt år!